Hej! Idag så ska jag färga mitt hår. Jag ska färga mitt hår rött, och varför jag har den här roliga frillan är för att jag har fett hår och man tvättar håret när man färgar håret, så därför har jag inte tvättat det då, för att det är bara onödigt. För jag har ju ganska mycket röda toner i mitt hår, jag har väldigt guldig ton kan man säga att jag har. För jag är då något som kallas för guldblond, och jag har alltid velat testa att vara rödhårig. Jag har haft rosa hår, jag har haft lila hår, jag har haft rosa slingor, lila slingor, rosa typ så här rosa ombre typ, eller dip dye eller vad man kallar det för, men när man har rosa typ i längderna. Och jag har haft lila så, jag har haft blått. Jag har haft blå slingor typ när jag var liten, jag har haft brunt hår. Jag har haft väldigt mycket olika, men jag har aldrig testat att färga mitt hår rött. Så jag ska ner till frissan, jag ska inte färga mitt hår där för att det är, alltså tyvärr, det är för dyrt. Så att jag kan inte färga mitt hår hos frissan, utan jag får göra det själv. Men jag ska dit ner och köpa färg och fråga vilken färg de tror passar mig bäst. För att jag är rädd att typ välja fel färg. Så därför ska jag ner dit, köpa färgen där och fråga vilken färg tror ni passar mig och så. Och sen så ska jag göra det själv. Det känns lite så där. Alltså färga håret brunt själv, absolut. Färga håret blont själv, absolut. Men en röd ton, jag vet inte varför, men det känns som att det kan vara svårare. Alltså jag har ingen aning om det är svårare eller inte, men det bara känns så. Jag ska inte färga håret, jag ska tona håret. Det kan vara bra att säga, för jag ska använda en toning i håret och inte en färg. Så att jag ska tona håret till en mer röd färg. Alltså jag är... Alltså jag vet inte vad jag ska tro eller tycka, men alltså jag är jättetaggad, för jag har velat göra det här super länge, och jag har velat göra det mer och mer och mer och mer hela tiden, för att alltså jag älskar min hårfärg, det gör jag, men jag tycker det är kul att testa något nytt, så därför vill jag testa något nytt idag. Och den här toningen kanske sitter i typ 2 månader eller någonting, så att den sitter inte i för alltid, så om jag inte blir nöjd så går den ju faktiskt ur. Nu sitter jag i bilen och vi är då på väg till typ frisören, typ kammen eller någonting heter det, där vi ska köpa hårfärgen. Och ja, de bygger om väldigt mycket här, så att det är svårt att hitta en väg att köra fram på. Men jag tar inte med mig kameran in, för det kan ju vara typ massa folk och sånt, och ja, jag vill inte filma massa folk som inte vill vara med på film, så att jag tar inte med mig kameran in. Men vi hörs när vi är tillbaka i bilen igen. Så, nu är jag tillbaka hemma. Det var lite krångligt och så därför vloggar jag inte så här jättemycket. Jag har inte vloggat på ett tag. Men var är ljuset? Här är ljuset. Jag valde då den här, eller... Ja, det var den de trodde skulle bli bra för mig. Ni ser att den är jätteröd. Men det är inte så rött som mitt hår kommer bli. Alltså det kommer inte bli knallrött. Och jag vet inte riktigt hur jag ska förklara att det kommer bli. Men det vet vi inte riktigt heller. Utan vi får se. Men det kommer bli lite mer rödare i alla fall än vad det är. Jag har ju... lite pytte kanske lite rött, men mer guldig ton har jag. Jag har guldig ton i mitt hår. Nu ska jag ska få typ rött hår. Spännande. Och det här är sånt, det håller 4-8 tvättar tror jag det stod. Och färg brukar inte hålla så jättebra i mitt hår. Det brukar försvinna ganska fort. Så att det kommer nog inte hålla jättelänge. Men vi får se, det ska bli spännande att testa i alla fall. Och den här sliter inte på håret och sånt. Och den går ur när man tvättar håret. Så därför valde jag den här. Och jag tror att det kommer bli jättebra. Så nu ska jag gå och tvätta håret med shampoo. Inte med balsam, utan bara shampoo. Sen ska jag lägga i den här. Och sen så ska jag skölja ur det. Så det här blir spännande. Nu går vi och tvättar håret. Nu har jag på mig färg håret kläder, så det gör ingenting om jag får färg på mig. Då kör vi. Oj, vilken färg. Det där ska jag ha i håret nu. Ja, det här blir spännande. Det var ju iskallt. Tur att jag oljar ansiktet också. För annars kommer jag bli rosa. Mm. Ett tips, färgen i håret. Då ska man ha olja eller typ vaselin eller något i ansiktet. För då sätter sig färg i ansiktet. Och jag har faktiskt olja i ansiktet. Så det är superbra. Det är inte lätt med det här långa håret. Det får jag ju säga. Klart inte lätt. Fan vad rödhårig jag är.
Jag tror att jag kommer bli som en röd smurf i hela ansiktet. Ja, du får gå och tvätta dig när jag är färdig med detta. Urna, urna. Åh nej. Du får gå och tvätta dig runt på nacken då. Nacken? Fan. Oj! Vad har du gjort? Okej. Så här ser det ut just nu. Vi kan se om vi kan ställa er. Så här ser det ut just nu. Alltså. Ja. Det här ska bli väldigt spännande i alla fall. Jag har ingen aning om hur det blir. Jag tänker så fäster inte ens på mitt hår. För jag vet att. Alltså det är ganska svårt att färga mitt hår överlag. För det fäster så dåligt på mitt hår. Jag har haft brunt hår när jag var liten. Då tonade jag håret. Och det skulle sitta i kanske någon månad eller så. Jag tror det satt i typ 2 veckor. Sen var det helt borta. Och jag hade jätteblont hår när jag var liten. Jag hade vitt hår när jag var liten. Jag har faktiskt en bild här. Så här såg jag ut när jag var liten. Den här hårfärgen. 2 veckor. Det var likadant igen. Så att hårfärg sitter inte jättebra på mitt hår. Så att jag vet inte ens, kommer det fästa mycket? Kommer det fästa överhuvudtaget? Jag har ingen aning. Men det blev väldigt spännande i alla fall. Ja, nu ska jag vänta 10 minuter och sen så tvättar jag ur det och så får vi se. Det kan hända att jag får färga det en gång till, för vi har färg kvar i själva förpackningen. Så det kan hända att jag får göra det en gång till, men i så fall gör jag det på onsdag, det är måndag idag. Så då gör jag det på onsdag så att jag inte gör det samma dag, för vi vet inte om man bör göra det samma dag. Så att i så fall gör jag det på onsdag. Den här färgen är 100% vegansk, vilket är superbra. Jag försöker att använda så mycket veganska produkter jag kan. Jag är inte superduktig på sånt där. Men ja, man ska ju göra sitt bästa bara. Det är ju, ja, man kan inte göra mer än sitt bästa. Och jag tycker det var superbra att den var 100% vegansk. Men nu väntar vi 10 minuter och sen ska vi tvätta ur det. Det stod 3-10 minuter och jag antar att jag har i det i 10 minuter eftersom att jag har ju inte så här superblont hår. Jag har ju ändå ganska guldblont hår, så vi tar det 10 minuter för att jag vet att har jag haft, jag vet att förut när jag färgat håret rosa så står det 10 minuter. Jag har haft i det liksom i en timma och det har inte fäst super mycket. Så att jag har i det i 10 minuter som det står nu och sen får vi kanske färga det igen. Där trillar ner allt hår. Ah, det här var inte bra. Jag tror jag får ta och fixa det här nu. Okej, nu har jag precis duschat. Nu ringer någon, jag vet inte vem det är. Precis duschat och jag vet inte om det är så rött. Mamma säger att det ser jätterött ut. Pappa tycker också att det ser ganska rött ut. Men jag kan inte se så mycket. Okej, jo. Här nere ser man att det är rött. Jävlar. Men här uppe ser det inte så rött ut. Men det är svårt att se innan det har torkat. Nu ska jag i alla fall låta det här torka en stund. Och sen så hörs vi. Så får ni se hur det blev. Jag hoppas att det blir bra. Okej, så att nu har håret torkat. Och så här blev det. Det blev verkligen superfint. Jag hade tänkt mig mer rödbrun färg än det här. Men det är ju absolut. Rött är ju rödbrunt. Eller ska vara rödbrunt. Men det är ju lite mer rött än vad jag hade tänkt mig. Men att det. Men det blev verkligen superbra för jag tänkte först väldigt, väldigt rödbrunt. Men jag passar bättre i lite starkare färger, typ som här nere. Nu ser det kanske jätteorange ut i kameran, på viewfinden gör det. Men det är ganska rött. Kanske att jag lägger i mer färg i håret, färgar det en gång till. Eller att jag bara färgar det här uppe i håret en gång till, jag vet faktiskt inte. För jag tycker att det är lite för lite här uppe, men självklart visste jag att det skulle bli mer här nere. Och sen har ju jag väldigt slingat hår. Naturligt, så att det är ju lite så här, det är ju väldigt mycket skiftningar i och så, men det visste jag ju redan innan. Det visste jag ju redan innan såklart att det skulle bli. Det hade jag ju räknat med. Men jag blev jättenöjd. Så här ser det då ut där bak när jag tar bak allt hår. Och det jag använde mig av var en toning då, så att det var inte färgning, utan det var en toning som ger färg till håret. Men det här var allt för den här videon. Ni får jättegärna kommentera nere i kommentarerna vad ni tyckte om resultatet. Så får ni ha det så bra, så ses vi nästa. Hejdå!